Natten till lördag. Hemma med min fru. Kan hon vittna till det? Ja, hon låg under mig. Ja, Beck. Ska vi tänka på saken och återkomma? Ja, det tycker jag. Förhör med pappa, 17:54. Vart var du den 1 oktober? Jag vet inte om jag vill svara på den frågan. Jag blev advokat. Nej, du jävlar, slå en även i bordet. Men jag älskar dig lite. Ja, Jack. Kan du måla av den där för mig? Ja. Nej, det är för jävligt det här. Hur ska de kunna göra något så hemskt? Ja, jag vet inte. Ni tror inte att det har någonting med pojken att göra? Ja, jag vet inte. Vad tror du, Beck? Ja, jag tänker jag. Den personliga assistenten där. Men snoppar han? Han är profil. Det måste vara profilen. Nej, nu jävlar. Nu ska jag få se på andra bullar. Åh! Oh. Oh. Till höger! Bakom bilen! Du ska gröna bilen! Bilen! Jag är här! Jag är här! Släpp höger! Släpp höger! Släpp höger! Åh gud! Nej, släpp mig! Släpp mig! Släpp mig! Ja. Men vi... Åh, stopp. Ta det säkert.
det är bra. Har du hört? Nej, vadå? De har kommit på någon som sköt Olof Palme. Asså, det var som tusan. Det står på gravstenen, vet du. Kan jag svara på kyrkorådet? Ta en stäckare. Ta en stäckare. Ta en stäckare. Det är bra, det är bra. Jag måste nog gå igen. Tack, det var verkligen jättegott. Martin! Ja, tack. Stäckare. Ja, det är bra. Hej då. Martin! Han var inte klen. Jag hör bilen. Det var Alex! Inte det, inte det Alex. Det kommer ingen. Oj. Det kommer snart. Jo, jag tycker det. Han är sen. Nej, nu kommer han. Ja, tjena. Vad är det som hänt? Det är en kvinna i 40-årsåldern som har blivit brutalt mördad. Skulle kunna göra något så hemskt? Nej, jag vet inte. Ni tror inte att det har någonting med pojken att göra? Vad säger du, Beck? Ja, jag vet. Nej, för fan. Det är för jävligt det här. Hur ska de kunna göra något så hemskt? Ja, jag vet inte. Ni tror inte att det har någonting med pojken att göra? Ja, jag vet.